Nu är vi i Klässbord som ligger strax utanför Arvika i västra Värmland. Det här är ju ett linneväveri och startade min farfars far Hjalmar Johansson 1920. Idag drivs företag av tredje och fjärde generationen Johansson. Och på vägen så har vi fått möjligheten och uppdrag som ambassadukar väv upp till Nobelfesten som används varje år den 10 december. Och kronan på verket är att vi fått jobba med Kungahuset där vi har fått gjort dukar och servetter till Karl XI:s galleri. Ja, förutom att vi tillverkar dukar och servetter så har vi ju möjlighet att få massa besökare hit och är väl ett av Värmlands större turistmål. Ungefär 65-70 000 besökare brukar passera dörren här varje år, och speciellt under sommartiden. Och när man kommer hit så har man möjlighet att se produktionen. För det är ju så att vi köper ju en tråd och sen så gör vi all tillverkning här i Klässbord, och då kan man se hur kanske sin egen duk vävs fram här i våra maskiner. Men det är ett spännande företag. Vi ligger ju mitt i skogen ingenstans. Ändå känns som vi har nära till det mesta. Och ingen dag är den andra lik eftersom kundspannet är så stort. Alltså, vi lever ju en tro sen, som vi började med från 1920. Och lin är ju vår naturprodukt, det är den vi ska jobba med. Men framtiden gör att man måste bredda sig och bli bättre och duktigare. Och vi ser att ett annat naturmaterial som också kan vara bra för oss, och det är ull. Och det är någonting som växer då vi specialtillverkar mycket till andra kunder. Fordonsmuseum, det är allt som har med trafik att göra, kan man säga. Bilar, bussar, cyklar, mopeder, motorcyklar, allt. Jag kan säga att en typisk gäst här är allmänheten, för det intresserar alla det här med bilar. Det tema vi har nu som är folkvagn. Alla har ju en relation till en folkvagn. Vem har inte åkt i en folkvagnsbubbla som liten? Vem har inte en förälder som har åkt? Det blir ändå nostalgin. Och den är från 5 år till 90. Och från alla håll. Väldigt mycket turister som kommer hit och kommer tillbaka. Men i övrigt så har vi ju rariteter. Vi har ju allra första prototypen av den bil som tillverkades här i Arvika, Indigon. Vi har en engelsk bil som gjorde glasfiber, gjorde 1965 och endast i 99 exemplar. Där har vi en stående här. Så det är svårt att hitta en klar favorit. Alla bilar vi har här, där lånar vi in. Så att det är mycket däckarjobb nästan, ringa runt, lita på folk, leta, höra vem som kan känna någon som vet någon som kanske har, och så ringer man och bönar och ber. Och det brukar inte vara så himla svårt ändå, för folk tycker det är kul att ställa ut och visa upp vad de har. Istället för att jag står hemma i något uthus i någon lada, och det är roligare att ha dem här. Ja, när besökaren går härifrån så ska han ha ett leende på läpparna och vilja komma tillbaka. Här så befinner vi oss mitt i den brännande konsthistorien kring sekelskiftet 1900. Och någonting utav det finaste som görs i Sverige vid den här tiden, det finns faktiskt att se här. Vi är inte i Raksta, vi är i Tasrud på gården Haget, och det är Christian Erikssons föräldrahem. Så Raksta heter det därför att det var konstnärerna runt Racken och sjön Racken som de inspirerades av. Det är därifrån namnet kommer. Här finns miljön, här finns historien om personerna som levde och verkade här på ont och gott. Det var en tuff tillvaro för många av konstnärerna som kom hit. Våra fina hus som finns bevarade, trädgården är bevarad, härligt fika och fantastiska konstutställningar. Nu är vi väldigt stolta och glada över att presentera verk från alla våra stora museer. Nationalmuseum, Göteborgs konstmuseum och så vidare finns representerade med målningar just här i det rummet som vi står nu. Men vi letar ständigt, och kanske är det de okända guldkornen som ibland är de mest intressanta. Bor man i Norge så ska man ju komma ihåg att under våran epok så är vi ju samma land. Våra konstnärer, det är ju samma. Vi har samma konstutbildningar och vi kommer från samma håll. Man börjar just då resa till Paris, vilket man gjorde lika mycket i Norge. Och våra svenska konstnärer, de gick ofta på konsthögskolorna i Kristiania till exempel. Så vi har enormt mycket gemensamt under just den här perioden. Det är en flytande gräns, och speciellt här i västra Värmland där vi är så nära.